God morgon, god morgon. Idag ska vi laga en riktigt, riktigt god grön ärtsoppa som vi ska ha en liten röra på räkor, avokado och wasabi. Bara för att få lite sting ihop med de här gröna ärtorna. Och grön ärtsoppa, det går supersnabbt att laga. Det är superlätt och det smakar också supergott. Jag ska börja med att skära lite lök som vi ska ha i soppan. Löken till den här soppan är liksom hela nyckeln för att få en riktigt god och fyllig smak. Så jag har en gul lök som har väldigt mycket sötma när man fräser den länge. Och här är grejen att den ska verkligen inte ta någon färg överhuvudtaget så det blir en brynt smak. För det kommer slå igenom ärtorna som är ganska milda i sig själva. Så fräs den långsamt i smör utan att ge någon färg överhuvudtaget tills den har fallit ihop helt. Sen tillsätter man buljongen och ärtorna och ger ett uppkok. Sen tycker jag att soppan här, den passar ju perfekt som en vardagsmiddag som kanske blir lite elegantare med räkor och så vidare. Eller som en perfekt förrätt på lördagen. När löken är mjuk så börjar jag med att gå i med vinet. Och i det här fallet har jag valt ett halvtort vin till den här soppan. Och det är för att lyfta sötman som finns i ärtorna och även då i löken givetvis lite grann. Det betyder alltså att det finns lite restsötma kvar i vinet. Är det så att man inte har det hemma så behöver man inte gå och köpa det utan det fungerar bra med ett torrt vin. Men har man ett halvtorrt vin som inte är liksom försött så är det jättebra och rekommenderar. Till den här soppan så använder vi frysta ärtor och jag rekommenderar att inte tina dem utan man behåller faktiskt den gröna färgen bättre i att bara dra dem direkt från frysen ner i grytan så kokar de upp, då kommer de med tina. Och när man har fryst dem så har man också fryst sönder liksom cellerna som finns i ärtorna så de är ju mjuka när man tinar dem. Så egentligen så när man har gröna ärtor så behöver de bara bli varma. Om man serverar dem bara som de är. Det är att tänka på faktiskt. I med buljong. En ljus buljong. Även fast det är räkor i. Så har jag inte fiskbuljong i. För det kommer smaka fisk om hela den här soppan. Och så en ljus, mild kycklingbuljong. Eller en grönsaksbuljong som är ganska mild också. Vi börjar med tillbehöret till soppan. Då har jag valt avokado som jag kommer krossa med en gaffel. Då vill man ha en mogen avokado. Då kan man ju känna på den att den liksom börjar bli lite mjuk så här. Oftast idag i butik så står det faktiskt mogen avokado som man kan köpa i förpackning. Och det skulle jag rekommendera till den här soppan. Vi ska dela de här. Ska vi mosa med gaffel, lite citronsaft, lite olivolja. Och ska vi ha i wasabi paste. Det hittar de flesta i sin butik tror jag. Man kan också ersätta det med pepparrot som finns färdigriven eller färsk pepparrot eller färsk wasabi. Då har vi vänt ner lite handskalade räkor i vår avokadoröra som är smaksatt med wasabi-pasten. Och här rekommenderar jag att man har riktigt bra räkor. Antingen så skalar de själv eller så köper du handskalade räkor. Ska vi smaka av också. Och här är det just det jag sökte efter med wasabi. Och den känns ganska tydligt i att det liksom blir en sån punch på en gång. Om man äter sushi någon gång så vet man ju att det sticker till ganska rejält och sen så försvinner den här hettan. Och det är väldigt, väldigt gott tillsammans med just gröna ärtor. Så pepparrot eller wasabi då är väldigt gott tillsammans. Nu ska vi bara värma upp soppan, lägga våra avokadoräkor i mitten och servera. Receptet hittar ni som vanligt på köket.se. Ha en fin dag!